Dora. Har du sett Sara? Du menar galningen? Ja, hon har sprungit iväg och gömt sig förmodligen. Skämde ut hela skogsbacken. Vänta, jag tror jag vet vart hon är. Hej, hej. Är Sara med dig? Jag och Simon letar efter henne. Ja, han kommer här. Hallå? Alltså, du har skrämt skiten nu, men vad fan är du någonstans? Varför svarar du inte när jag ringer? Mamma är jätteorolig, du måste smsa henne. Okej. Okay. Hon har tydligen klarat sin invigning. Fina traditioner som alltid. Men vänta. Hej förresten. Hej. Jag har klippt mig. Förlåt, jag måste verkligen gå.